Vi tänder ett ljus i advent som frusen är. Vi tänder ett ljus i advent. Det sprider ljus i vår mörker här. Och alla som är rädda och fryser på vår jord, de borde få sitta vid vårt bord. När vi tänder ett ljus i advent, advent. När vi tänder ett ljus i advent. Vi tänder ett ljus i advent. Det värmer den som frusen är. Vi tänder ett ljus i advent. Det sprider ljus i vårt mörker här. Och alla som är rädda och fryser på vår jord, de borde få sitta vid vårt bord. När vi tänder ett ljus i advent, advent. När vi tänder ett ljus i advent. Härligt! Tack, tack! Hej Johan! Hej Pelle, hej hej! Jaha, nu är vi här igen. Fredagsmys eller fredagsbus eller vad vi ska heta på med SV. SV kommer till dig. Kommer hem till dig. SV Live är igång igen. Vi kör ju nu stenhårt varenda dag här igen på grund av situationen. Och idag har vi Johan Ljungqvist här. Jajamän, hej på er. Hej, hej Johan. Du, till att börja med, vad var det där för låt? Den där känner inte jag igen. Nej, den är inte jättevanlig. Nej. Jag lärde mig den. Jag tror att det var någon fröken på grundskolan i Kungsör som sjöng den när jag var liten. Men det är Steve Gårdare som har skrivit den. Mm. Och den heter, jag har sett två olika titlar. Adventsvisa eller Vi tänder ett ljus i advent. Ja. Lite kort och lite fin och lite sådär. Riktigt stämningsfullt. Ja. Det vi kliver in i adventens det går ju tid här nu i december. Ja, jag tänkte lite så. Det är ju första advent nu på söndag och då kan vi tända första ljuset. Härligt, härligt. Men nu vet jag att det är ju många som sitter och väntar på att Johan ska fortsätta med musik. Jag kommer vara här och intervjua Johan lite grann om vad han gör på SV. Vi gör ju mycket saker och Johan är en viktig del hos oss som har en viktig verksamhet. Men vad säger du Johan? Ska vi köra lite mer musik först kanske? Ja, det kan vi göra. Ja, det tycker jag. Det kan vi göra. Och det är också lite sådär allsångsprägel över den här stunden. Och nu började jag då med den här som inte är så jättekänd. Kanske inte var lätt att sjunga mig. Men den jag tar nu tänkte jag, den är nog lite lättare att sjunga mig. Den tror jag ni har hört allihopa. Det är Triad. Ja. Det var, vet du vilka som var med där? Det var Lasse Lindbom, det var Niklas Strömstedt och Janne Berg. Ja, det var det. Riktiga rockrävare. Ja, verkligen. Ja. Oj, oj, oj. Tom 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 tom. Tänd ett ljus som låter brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på. För den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Jag såg hur stjärnorna falla. Det var innan när alla såg. Jag tror jag önskade att du var nära. För en minut sen brann den, en sekund sen försvann den, var det bara jag som såg. På radion sjöng de om fred på jord.
orden. Jag ville tro de slitna orden. Så tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Jag fick ett kort från giddet. Jag visste inte var den låg. Jag såg på kartan, du är på andra sidan jorden. Men det är samma himmel, det är samma hav och stjärnan som jag såg. Det fall för allting som vi drömmer, fall för att vi aldrig glömmer. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus för allt du tror på, för den här planeten vi bor på. Tänd ett ljus för jordens barn. Tänd ett ljus för jordens barn. Tum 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 tum. Bra Johan! Tänd ett ljus! Härligt! Triad! Ja, otroligt fin låt. Ja. Och bra framfört. Ja, tackar, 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 tackar. Det känns ju som den här låten är riktigt. Det var bra att du tog den här låten. Jag satt och tänkte när du spelade den här, att alla förknippar den här med advent och tänd ett ljus och så här. Men jag förknippar den just nu också med situationen. Ja. Att kom igen nu. SV kanske kommer vara ert ljus i mörkret. Det låter nästan så här kristet. Men vi står ju på oss här nu fastän det blåser motvind åt många håll. Snålblås. Ja, ja, höger till vänster. Och speciellt med pandemin och det som ställer till så... Ja, vi är kvar. Vi kör stenhårt och den här låter väldigt talande. Tänd ett ljus och låt det brinna. Ja, låt alla hoppet försvinna. Och det gör det inte. Vi kör på och vi uppehåller all verksamhet vi kan och får. Och bra Johan. Jättebra. Ja, tack. Ja, är riktigt tack. Bra. Tack. Och Johan, du har varit med oss länge. Längre än mig. Ja. Faktiskt, jag brukar säga att jag är med längst. Men Johan, han har världsrekord. Världsrekord i SV. Jag hade ju min första studiecirkel i SV. Jag tror att det var 1997. Shit alltså. Ja, ursäkta. Ja, men det var länge sedan. Jag hoppade in lite sådär på ett bananskal. Det var en kille som hade... Som jobbade väl typ som jag gör nu då. Fast i Göteborg. Ja. Så frågade om jag kunde hoppa in... ett tillfälle för honom, för han skulle iväg på annat. Och då gjorde jag det. Och sen var jag fast. Då var det, ja. Ja. Men berätta, du är alltså musikterapeut. Ja, just det. Berätta, vad är det för någonting? Och din roll i SV här nu då? Vad gör du för någonting? Musikterapeut, det är ju när man utvecklar individer med hjälp av musik, som musik kan vara som ett redskap till det då, helt enkelt. Jag jobbar med något som heter FMT, alltså funktionsinriktad musikterapi. Och det är tyvärr bara på enskild terapibehandling helt enkelt då. Okay. Så kommer man till mig en och en och så jobbar man med kroppen, olika rörelsemönster för att stärka liksom grundfunktionerna i kroppen. Mm. Men så vet du att du har grupper också? Ja. Här på Stuphund och Vuxenskolan då, i Västmanland här, så har jag då musikgrupper. Så det är ju alltså inte musikterapi, utan det är väl musikgrupper med terapeutiska förtecken, kanske vi kan kalla det. Ja, men det är bra. Ja. Det är bra. Jag har alltså då musikgrupper för vuxna personer med olika funktionsvariationer. Och de jag har i dagsläget nu är väl samtliga då det här som kallas för kognitiva och intellektuella funktionsvariationer. Ja. Och du är ju lite överallt. Du är ju...
Arboga. Det är Arboga, Köping, Kungsör och Västerås nu som är för runt och har fullt upp. Ja, vanligtvis. Ja, precis. Ja, ja vanligtvis. Ja. Ja, precis. Vanligtvis. Och som situationen är nu, Johan, det vet jag allihopa, det är därför Johan är här nu då, är ju så att vi försöker ju att upphålla lite verksamhet digitalt med hjälp av vår guru Paolo bakom kameran. Han som äger sin hustru, äger huset. Det fick jag inte säga, men det sa jag. Han äger tekniken. Ja, han äger faktiskt. Jag skulle säga att han är kejsaren av. Ja, det, verkligen. Emperor of digital rock and roll. Men jag ska inte prata så mycket, kanske lite mer sen emellan. Men det är så kul att ha det här, Johan. Oh, vi tack. Är ju ett län och vi har ju våra 3 kontor. Så vi syns ju inte så ofta, så det är jätteroligt att se dig. Fysiskt. Ja, just det. Vidare. Ja, och vi håller avstånd här och vi tvättar händerna och vi gör allt vad vi kan. För att följa, det måste man tänka på. Ja, följa smittskyddsinstitutet och alltihopa föreskrifter och restriktioner. Fortsatt väldigt viktigt. Jätteviktigt. Men också viktigt är att vi visar att vi är kvar. Vi kommer vara kvar, eller vi är kvar hela tiden. Och vi kör på. Men nog om det. Vad säger du, Johan? Ska du rock'n'rolla lite till? Ska vi ta några låtar i det? Ja, det tycker jag. Det tror jag många där ute vill helst. Jag passar på att säga det också. Som sagt, det skulle ju vara lite allsångsprägel över det hela. Och allsång betyder att alla ska, liksom, alla som vill ska få chanser åtminstone att sjunga med. Så därför tycker jag att ni kan dela det här lite grann. Så att alla får chansen. Var inte snåla nu, utan dela med er. Liksom. Dela så att alla åtminstone får chansen att vara med och sjunga. Och ta upp en tumme. Tumme upp också för det här. Ja, visst. Viktigt, viktigt. Det är viktigt. Gilla så vi vet att ni är där. Liksom. Ja. Kommentera gärna också. Eller kanske önska låtar i kommentarsfältet. Sådär. Ja, men det får de göra. Alltså. Då får ja, visst. Ja, titta. Visst. Du, det är bara. Ja, trevligt. Så önska på. Och så har vi Paolo som får rätta oss när vi svänger för mycket åt vänster och höger och tar lite kommentarer och sådana saker. Ja, kanon. Ja, ja, ja. Det här kommer bli skitbra. Ja. Jag har ju redan fått lite önskemål på min Facebook och Messenger och sådär. Jag kommer plocka in lite grann av dem efterhand där. Men skulle jag nu glömma bort några så skriv in igen och påminner mig. Det är inga problem. Ja, vad har du nu då? Jo, spännande. Då tänker jag också då lite... allsång är också det här lite grann tillsammans då. Mm. Och då tänker jag börja med Ted Gärdestads Så mycket bättre när vi är tillsammans. Ja. Och det är ju det. Ja, det blir ju bättre när man är tillsammans. Ja. Ja, härligt. Och nu får vi vara tillsammans på det här sättet. Lite digitalt. Mm. Digitalt tillsammans. Mm. Har du brottats med svåra plågor? Har du märkt att jag har rätt? Du hade fel och blev eld och lågor. För att svaret var så lätt. Och refräng! Men det blir bättre om vi är tillsammans. Så mycket bättre för oss allesammans. Så mycket bättre för yes! All right. Det är enkelt att vara kritisk och slå ner på det som finns. Men ibland kan man vara nitisk även om man är klädd i jeans. Men det blir bättre om vi är tillsammans. Så mycket bättre för oss allesammans. Så mycket bättre för oss. All right. Men det blir bättre om vi är tillsammans. Så mycket bättre för oss allesammans. Så mycket bättre för oss. Ja, bra där. Härligt. Du får 2 tummar. Så, 2 tummar upp. Jajamän. Ladda på med tummar ni också om ni gillar det. Härligt. Det var ju bröderna Gärdestad kan jag säga. Ja. Kenneth var ju faktiskt också med på sin kant där. Ska jag väl. De gjorde låten tillsammans då, ska texterna. Och det är också bra budskap. Att tillsammans är vi starka och det blir bättre tillsammans. Ja, ja visst. Och som det är nu så blir det här ett
ett komplement till att vara tillsammans. Att vi ses genom rutan. Jag hoppas att ni känner att ni är med oss och sådana saker. Har vi några kommentarer? Någon? Ja, massor. Jag har en mikrofon så att jag får prata lite högre. Ja. Men Karin Olsson skrik säger, inte. Vi saknar dig Johan. Vi vill höra Elvis. All right. Okay. Och vem är Karin då? Vem är Karin? Ja, jag jobbar i Kungsörs kommun. Ah, okej. Okay. Ja. Okay. Ja. Kul. Ja. Hej Karin. Ja. Ja. Men vad då ska vi köra en Elvis på en gång? Det gör vi väl. Ja, för tusan. Elvis är klockrent. Alltså, nu tänker jag lite grann här samtidigt som du pratar. Elvis har också gjort jullåtar, Blue Christmas och de här exempel. Men jag tror vi sparar dem lite grann så vi närmar oss jul. Jag kommer nämligen komma tillbaka nu ett par fredagar framöver. Så att vi kan ta den lite senare. Vi tar någon annan rockstänkare. Och då hoppas jag att, ni är med där hemma också. Och... jag har en kompis i Kungsör som jag vet brukar vara med lira munspel på den här låten som också heter Pelle. Ja. Och då brukar vi också göra så här att titta. Vi hänger mikrofonen kvar. Vi kör lite rocksnibbar helt enkelt. Ja, det är bra. Ja, så ska det vara, så ska det vara. Det kan ju bli nya looken för SV-personalen kanske. Ja, eller hur? Du går som rockstjärnor allihopa. Ja, jag vet. Vi är lite folkbildningsstjärnor. Ja, jag menar det. Va? Så, rockstars. En liten selfie eller groupie, eller vad säger man? Det är flera stycken. Groupie blir det då. Ja, det blir det. Ja, då tar vi en Elvis här då, för Karin med Company. Hoppas jag att ni sitter tillsammans kanske till och med. Yeah! All right! One for the money, two for the show. Really get ready, no go, can't go, but don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything, bally up on my blue suede shoes. Well, you can knock me down, step in my face, slide my name all over the place. Do anything that you wanna do, but oh, honey, lay off of my shoes. But don't you step on my blue suede shoes. So you can do anything, bally up on my blue suede shoes. Yeah, a blue suede shoes. A blue suede shoes. A blue suede shoes. A blue suede shoes. So you can do anything, bally up on my blue suede shoes. Woo. So you can knock me down, steal my car, drink my leg from a whole fruit jar. I do anything that you wanna do, but I'll hardly offer my shoes. But don't you step on my blue suede shoes. So you can do anything, pull it up on my blue suede shoes. That's right, damn. Blue suede shoes. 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 Blue shoes. So you can do anything, pull it up on my blue suede shoes. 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 So you can do anything, pull it up on my blue suede shoes. Hang on in. Blow our score. Blow our score. Blow our score. Blåa skor. Ja, du kan ta vad du vill, men du tar inte mina blåa skor. Hej! Ja, det ska jag ha. Ja, hej! Yes! Åh, så bra! Oj, oj, oj! Vilket röj! Härligt! Bra jobbat! Det är fredagsfeeling här. Ja, det är fredagsröj. Ja, härligt, härligt! Ja. Det är gott att få svänga loss lite grann. Jag hoppas att min vän i Kungsör var med på Trynorgen också där. Munspelet. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, härligt. Det var en bra önskelåta, Karin, ja, från Kungsör. Mm, ja, visst. Ja, visst. Ja, här svängde det. Sväng ju katten. Ja, kom igen katten. Ja, vi är ju på julen också. Ja. Ja. Då fick vi in det. Men okej, okay, nu sitter vi här live. Digitala verktygen är perfekta under lupp av Mr. Paolo. Ja. Och vad ska vi säga mer? Jo, men
just idag blir det ju mycket musik. Just. Ja, och en sak som jag tänkte fråga nu, Mister här nu då, det är ju att rosa är ju en fin färg. Det här är lite internt nu. Och rosa skjortor är ju väldigt poppis. Eller Johan? Det är det. Mycket poppis. Och det finns en historia bakom skjortan. Kan jag säga. Kan inte du berätta den? Nej. Nej. Jo. Så tar ni nästa historia. Det går till reklam. Ja, då går vi. Det blir grön skylt med SV så här. En minut. Ja. Vi får sitta bakom den här nästa. Ja, eller hur? Ja. Nej, men berätta. Om skjortan och färgen och... Ja, det kanske inte är den färgen man tänker på när det ska vara lite jul och advent och sådär. Det är mycket rött och vitt och grönt och sådär. Ja. Men det finns faktiskt en anledning till att jag har just den här skjortan idag. Det är för att jag tycker att den är snygg. Också. Det har varit alldeles sen har jag så här. Nej, jag skojar. Jag får dra i hela. Ja. Jag har en cirkeldeltagare. Det här är i Västerås faktiskt. Som... fick välja lite vilken skjorta han ville ha på sig när han skulle till musikstunden här, till musiken. Och valde då en rosa skjorta. Han tyckte den var snyggast. Mm. Och då var de här fantastiska assistenterna så otroligt bra vid det tillfället. Så de köpte rosa skjortor till allihopa. Så alla kom i sina rosa skjortor. Helt som ett team liksom. Ja, det är så grymt. Han sken ju som en sol. Han var ju så stolt, han var ju så nöjd. Sen tänkte jag då, veckan efter så ska jag skoja lite grann med honom och hela det gänget. Så jag köpte också en rosa skjorta. Mm. Och det blev ju succé. Så efter den dagen så måste jag ha rosa skjorta varje gång jag har den gruppen. Och du körde lite rosa skjorta idag med. Ja, men härligt. Hoppas att någon av dem i gruppen kanske tittar. Jag hoppas verkligen det. Härligt. Och sen är det ju jäkligt snyggt också. Ja, det är snyggt med rosa. Ja. Det är skit. Det är jättesnyggt. Och grönt är snyggt. Ja. SV-grönt. Jajamän. Snyggt. Men ja. Och så en gröna flaska här också. Ja, det där är ju fantastiskt. Du var lite avundsjuk på den. Ja, mycket avundsjuk på den. Och där kommer våran chef, Jocke. Hej chefen. Hej på dig chefen. Ja, går det bra? Ja. Jo, men för att fortsätta med det här då. Som sagt, vi gör ju massor med verksamhet. Massor. Det här är en liten del. Om än så viktig, men en del av SV Västmanland. Eller som vi säger, Bästmanland. Mm. Vi är ju folkbildningens kungar, tycker vi själva. Och vi är det. Vi kämpar för det varenda dag, varenda timme om dygnet. Vi går och lägger oss på en SV-kudde och vaknar på en SV-kudde. Ungefär. Ja. Men... Johan, jag vet att många vill höra dig sjunga och inte höra mig prata. Men trots att du har en viktig verksamhet och du är på många ställen. Vi skulle vilja se dig här i Västerås ännu mer om det gick. Då får man göra två Johan kanske till och med. Jag vet inte. Ungefär. Det vore perfekt. Ja, det tycker vi med. Två Johan, det vore kanon. Men bara en lön. Ja. Okej, har vi någon mer kommentar eller önskningar? Ja, sorry, så vi får nog... Ska vi börja? Ja, jag tror vi gör det. Ja. Men vi har kollar vi lite önskemål här. Ja. Och Helga Natt. Ja, men. Okej. Ja, det ska de få då. Det ska de få. Ja. Okay. Då måste jag plocka fram Och Helga Natt-boken här. Men berätta under tiden, vad är Kinnekulle? Vad är det för någonting? Kinnekulle är en daglig verksamhet i Kungsörs kommun. Mm. Där... jag kan ju hålla tal. Ja, många av deltagarna har... Både, håller du i den där istället? Den kan jag också ta. Ja. Tack. Många av deltagarna är både blinda och döva dessutom. Mm. Utan sina övriga handikapp. Autism och sådär. Och då måste vi säga välkomna Kinnekulle. Vad kul att ni tittar. Och det här är ju inte sista gången Johan är i rutan. Utan vi ska ju försöka få honom ganska, kanske en gång i veckan. Eller vad säger Jocke, Mr. Chef? Vi gör det, ja. Ja, härligt. Ju fler gånger desto blir kanske en helt egen Johan-kanal. Kanske det. Jocke, kom och säg hej till kameran. Det här är Jocke, vår eminenta chef som har hand om det här. Och säger att vi får göra det här framförallt. Det är vi jätteglada över. Det är fantastiskt. Och vi är jättetacksamma för att du är som där. Ja, men det är vi verkligen. Det är ju fantastiskt bra. Ja. Jätteroligt att vi gör det här. Lägger ner liksom själ och hjärta i det vi gör. Det gör sen det. Är det så här idag
idag fyller Pelle år. Ja, det var ju det då. Ska vi passa på kanske? Men vet du vad, det är en sak till som jag har luskat fram med just det. När Pelle var ett år på dagen, då spelade Beatles in Talangjakt för första gången på BBC Radio. Hur stor du gammal jag är? Jag tänkte att säga, ser du inte liksom likhet? Jo, 100 år senare. Beatles, vilka är det Beatles? Alla var, I stand corrected. Ja, fick du det sagt också? Ja, jag fick det sagt. Ja, det är folkbildning. Det är folkbildning på hög nivå. Ja, visst. För de som är intresserade av musikhistoria så är det ju faktiskt så att varför inte dra igång en cirkel? Det finns ju konsthistoria, litteraturhistoria. Så varför inte köra musikhistoria om Beatles, Rolling Stones, vad som helst? Ja. Det finns ju jättemånga av er som samlar vinylskivor och är intresserade av musik. Samlas i en cirkel och dela med er, prata musik, prata utveckling kring det. Det är ju jättebra idé. Strålande bra idé. Kör på det. Så nästa låt handlar om Helga alltså? Om Helga, ja. Och det är Helgas natt. Ja, nej, nu var det... Ja, så är det. Pelles humor. Ja, för min humor. Ja. Tack Jocke, tack, tack. Och vad säger du Johan, är det dags för lite musik då? Ja, skulle vi inte ta en födelsedagsjom och leva till Pelle här? Och då hoppas jag att ni allihopa runt om i hela världen som tittar på det här är med och sjunger nu då. Okay. Så kommer då Helga natt om en stund, Kinnekulle. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Och sen vet ni hur vi brukar göra det. Fy fan leve för Pelle, han leve, hipp, hurra, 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 hurra! Marabam, pam, pam, pam. Tack Johan. All right. Ja, då vet ni, men ni vet inte hur gammal jag är. Nej, det får ni räkna ut när Beatles gjorde sin radiospelning och så får ni lägga på 200 år. Han önskar sig en sån här i födelsedagspresent. Ja, den kommer jag ju få ta. Okej, Helga natt. Verkligen, det är verkligen jul så det stänker om. Ja, det är det. Ja, det är det. Kul. Och det är ju faktiskt första advent nu på, jag ska ta lite vatten, ja. Nu på söndag så det passar bra. Ja, det gör det. Det gör det. Så det var en bra önskning. Så, ja. Och allsång som sagt, så hoppas ni sjunger med. O helga natt, o helga stund för världen, då gudamänniskan till jorden steg ner. För att försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta led. Och hoppets stråle går igenom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk faller nu ner och hälsa glatt din frihet. Och helga natt, du frälsning åt oss gav. O helga natt, du frälsning åt oss gav. Ty frälsan krossade våra tunga bojor, vår jord är fri, himlen öppen nu är. Ut i din slag du ser en älskad broder,
och se din ovän skall bli dig så kär. Från himlen bragte frälsaren oss friden, för oss han nedsteg i sin stilla grav. Folk faller nu nere och hälsa glatt din frihet och helga natt. Du frälsning åt oss gav, och helga natt, du frälsning åt oss gav. Alltså det här då, oh helga natt. Mycket ja. Vackert. Tack, tack, tack. Adams julsång kallas den också. Okay. Den där är ju så julig så man ser ju granen framför sig på en gång. Det, ja, men den, ja, det är ju det är totala jullåten. Så det var en bra önskning. Verkligen. Vad roligt. Ja, Johan, men som sagt, du har ju en massa musikgrupper. Mm. Mm. Som läget är nu så är det svårt att träffas, utan vi försöker träffas så här och så. Men om jag frågar en sak. Om du fick önska dig någonting till 2021, just inom det här, finns det någonting du skulle vilja göra? Någonting du har Högsta önskan är ju att pandemin klingar av, naturligtvis. Ja. Det vore ju fantastiskt. Om vi nu får dras med det här ett tag till så att säga, då önskar jag att vi kunde köra igång med till exempel några digitala cirklar, alltså att man, att mina grupper, att vi kan träffas då via nätet på något vis. Okej, vilken bra idé. Zoom eller någonting sånt där. Vi får klura lite grann på hur det skulle kunna fungera. Typ ungefär som vi gör nu, fast kanske ännu mer. Ja, grupp för grupp, och att det blir mer också att jag ser mina deltagare då, så att vi kan kommunicera direkt. Då ställer den frågan skämmer. Till Paolo. Paolo, Mr. Guru Digital, går det att lösa? Självklart. Titta. Självklart, säger han. De bara kommer hur många som helst. Oj. Bra, bra. Ja, men då har vi någonting. Då försöker vi lösa med. Det. Ja. Ja, det tycker jag. Ja, men det är vilken bra önskning. Ja, tack. Ja. Tack. Herregud, så bra. För då kan vi liksom, kan man ju ha då musikverksamhet fast, ja. Fast typ det här och utveckla det här. Ja, just det, precis. Ja. Ja, men då har väl Paolo, han får väl ingen julafton. Nej. Han får jobba på. Det är bra. Och det gör vi ju allihopa. Även fast det är blåser snålt både till höger och vänster, så jobbar vi på som vanligt här. Och därför vi sitter här en fredag. Vi försöker hitta lösningar och ta kliv framåt istället för. Ja. Verkligen, verkligen. Mm. Men vad säger du, Johan? Jag vet inte, ska vi fortsätta med? Jag tror att det är bäst om vi tar önskningen. Ja. Vi har fått en önskning från, Jonathan på Ekvägen i Arboga. Önskar alla favoriter. Alla favoriter? Ja. Jag vet om att han har två favoriter. Ja. Önskar han båda dem? Ja, visst. Du kommer ihåg, jag måste bara fråga så här. Nu när hon säger ett namn, kommer du ihåg alla dina, ska jag säga, deltagare, elever, vad vi nu kallar dem? Ja, det är Det är ju fantastiskt. Jag kommer ihåg alla mina deltagare, däremot kan det vara lite svårare med personalassistenter och sådär, men alla deltagare, Det är helt underbart. Ja, så du vet, vad heter den här killen? Som önskar dig. Jonathan. Så du vet exakt, Jonathan. Och du kan hans alla favoriter. Ja, jag har ju... det kanske är lite... Det kanske är min... min funktionsvariation. Okej. Ja, alla har väl någon variation, helt klart. Ja. Men jag håller på att plocka fram en text här samtidigt. Ja. Men vad ska jag säga? Jo, precis. Jag har ju flera med samma namn. Jag har till exempel ett par stycken Jonathan. Men så det var ju bra att ni skrev Ekvägen där också, för då har jag stenkoll på vem det kan vara. Härligt.
Och jag tror att vi tar... Får jag bara flika in en sak? Ah. Det som jag blir så imponerad av nu, kära tittare, är att ni är så duktiga och kommentera och vara med aktivt på nätet. Det är helt fantastiskt. Det är det vi... Jättebra. Vi vill ju att det ska vara så här nu i de här tiderna. Att ni agerar, att ni kommer med kommentarer, tummar upp, hjärtan, stjärnor, whatever. För då känns det också lite grann som att man faktiskt är tillsammans. Ja, men det är det. Det ska vara så. Så att det är, fortsätt att kommentera, fortsätt ge önskningar. Och natten, och tumma upp såklart. Många tummar upp. Och dela. Och menar, fredagen slutar inte förrän 12 i natt, Johan. Ja, men så är det ju. Det kan bli en lång sändning, det beror på er. Och på våran chef, han får väl skicka hem oss i slut. Var du kontakten? Ja, han släcker ner här och bara plopp. Men då sätter vi igång, om han släcker ner, då lovar jag, då är då tänder vi lite. Ljuset, tänder ett ljus i mörkret. Så att SV, snyggt. SV vill vara ert ljus i mörkret. Jajamän. Snyggt. Så, ja, men vad blir det nu då? Jo, då Jonathans blir det Galenskaperna och Aftershave. Ah! Ifrån tv-serien Macken. Det var ju en tv-serie från början. Sen har det blivit, jag tror det till och med musikal. Men i alla fall, ja, okay. Sceniskt av det också. Ja. Men, och film tror jag också det finns, va? Macken-filmen. Macken the movie, jag, vet, jag tror det. Okay. Det. Ja, hur som helst. Kommer in en hel familj på Macken med likadana träningsoveraller. Och sommarhattar. Och pappan säger, jag har prövat nästan allt som finns att välja på. Kampa, hyra båtar, paddla, cykla eller gå. Jag har semestrat på de allra konstigaste sätt. Och äntligen jag har funnit hur man ska semestra rätt. Man ska ha husvagn, så är semestern redan klar. Man ska ha husvagn, det har jag sett att alla har. Man ska ha husvagn och stuva in familjen i. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. I många år så var vi inte särdeles beresta. Vi hade varit i Askersund och Prästbyrån i Gnesta. Men så en dag sa jag till frugan vänligt men bestämt. Vi skaffar oss ett hus som går på jul och därmed jämt. Man ska ha husvagn med kylskåp, tv, dusch och spis. Man ska ha husvagn, det blir som hemma på något vis. Man ska ha husvagn och den ska vara stor och bred. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Falsterbo och 5 minuter Koster. 5 minuter Flenåjo och 5 minuter Kloster. 5 minuter Örebro och 5 minuter Fjäll. 5 minuter Strasberg, Trobovägs hotell. Man ska ha husvagn, så blir semestern ingen flopp. Man ska ha husvagn och göra lagom många stopp. Man ska ha husvagn och köra runt och stanna till. Man ska ha husvagn, tänk vad man får se. 5 minuter Stockholms stad och 5 minuter skärgård. 5 minuter Solobad och 5 minuter herrgård. 5 minuter Grons och Trosa kör ni här nu sand. 5 minuter det ska vara hela Sveriges land. Det ska vara husvagn, då har man med sig rubbet jämt. Man ska ha husvagn, då händer inget obestämt. Man ska ha husvagn, så att man vet hur allt ska bli. Man ska ha husvagn, för då blir man fri. Ja, man ska ha husvagn, vart än mannen sin resa ställt. Man ska ha husvagn, så slipper man att resa tält. Man ska ha husvagn, så att man vet hur han ska bli. Man ska ha husvagn, för då är man trygg och låst och fri. Härligt! Man ska ha husvagn! För Jonte och resten av gänget förstås på Eka, och ni andra också. Ja, oj vad bra. Då kommer frågan, Johan, har du husvagn? Nej, jag har ingen husvagn. Du har ingen husvagn? Okej, okay. Ja, jag har inte jag heller. Paolo bakom kameran kanske har husvagn. Nej, okej. Okay. Man kan hyra husvagn. Ja, man kan hyra husvagn. Ja, visst. Det är bra. Men nu, den där låten är underbar. Ja, helt fantastisk. Ja, helt fantastisk. Ja. Hela det gänget. Och för att göra våran chef klar att ja, man kan ha kurser i husvagnsvård eller ja, historien om husvagnen, whatever. Ja, då. Och vi är öppna för förslag också. Det är så det funkar på SV. Att om ni kommer in med en bra idé så kan man göra om det till
cirkelverksamhet och folkbildning och sådana saker, vilket är viktigt. Så där är det. Ja, Johan. Jag ska på med idéer. Ja. Han sa ju favoritlåtar. Ja, jag tänkte också, han har en favoritlåt till. Det var så här, han kom en måndag här. Och var ivrig så här, så plockade han upp en bild ur sin ryggsäck då. Och en bild på en sån här sopmaskin som sopar gatorna. Sopar upp grus och löv och sådär. Ja. Och vi kom inte på någon sopmaskinslåt. Okej, okay. Det var svårt. Så då skrev jag en till veckan efter. Gjorde du det? Ja visst, så att nu finns det ju en sopmaskinslåt då. Men det är ju ingen allsång, det är ju bara vi i den gruppen som kan den. Liksom. Men kan vi få höra den? Ja, det vill du. Alltså det är en egen låt av Johan. Alltså. Ja, jag vet. Men då måste jag gå bort och hämta den. Jag har den här borta, ska vi se. Ja, men under tiden rosa skjortan försvinner ur bilden när du kommer tillbaka. Så vill jag bara påminna om att vi gör det här nu varje dag. På måndag fortsätter vi med, då har vi något schema. Har du koll på vad vi kör på måndag för livesändning? Det har vi inte koll på. Nej, det går förbi här. Vi lever för stunden här, så är det bara. Eller hur? Så, men okej. Okay. Så du gör ju egen musik också, det är jättespännande. Ja, visst. Ja, herregud. Så här såg bilden ut som han kom med då. Ja, men titta. Ja. Ja. Och då måste jag fråga, vad heter låten? Ja, den heter Min sopmaskin. Okej. Okay. Ja, men det är ju kanon. Ja, vad roligt. Ja. Och där är till Jonte, Jonathan och resten av det gänget. Ja, just. Ja. Tyvärr kommer det vara med det. Är ni med nu, Jonte? Min sopmaskin, den sopar grus. Den är så fin, den är också min fru. Så tar det en gång till. Min sopmaskin, den sopar grus. Den är så fin, den är också min fru. Jag kör staden sopmaskin, jag sopar gator och torg. Där jag kört fram det blir så rent av min omsorg. Och min sopmaskin som sopar grus, och den är så fin, den är också min fru. Och så en dag en flicka frågade så lent om hon fick åka med och sopa gatan rent. I min sopmaskin, ja den sopar grus. Den är så fin, den är också min fru. Det var när min fru och jag, vi skulle gifta oss. Så frågade jag vad vi önskar och hon svarade då förstås. En ny sopmaskin som sopar grus, som är så fin, den är också min fru. Sopmaskin, den sopar grus, den är så fin, den är också min fru. Den är härligt. Min sopmaskin. Och det var ju inte bara min, det var hans fru också. Ja, det var hans fru också. Ja, jajamän, och det fick en ny sopmaskin i bröllopspresent. Ja, det kan du. Ja, men hoppas de blev glada. Hur ser det ut med kommentarer nu då? Eller önskningar? Ja, du har lovat att spela Bananerna. Okej. Okay. Och nu står jag så här som ett sitter som ett frågetecken, så förklara. Bananerna, vadå? Bananerna? Ja, det vet du inte vadå. Jo, jag vet vad bananer är. Jag vet inte vad bananer är.
Det är en sån gul frukt. Som, aha, ja, okej. Okay. Förpackad i ett skal som är lätt att skala. En sån? Ja. Nej, men okej. Okay. Det här är lite internt skulle man väl kunna säga där också, Alex. Och jag sjöng den här en gång för det blir ganska många år sedan idag. Och det är Moje, vet du? Ja, ja, Moje, ja. Mm. Moje, som jag vet inte vad han heter. Nej, ja. Det var... Ja. Moje i alla fall, som har gjort låten. Okej. Okay. Var ligger landet där man böjer bananerna, heter den. Ah, okej. Okay. Men det vill jag också veta, det är intressant. Ja. Ja, faktiskt, det vill jag veta. Var ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor, indianerna? Eller en Tarzan svingar i lianerna? Oh, var ligger landet där man böjer bananerna? Jag sitter här själv, funderar lite grann. Saknar min bror, han som allting kan. Jag vill ju veta hur saker och ting går till, om jag vore lika smart som han. Och jag sa det att var ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor, indianerna? Eller en Tarzan svingar i lianerna? Hej, var ligger landet där man böjer bananerna? Allting som växer, det dras mot ljuset, som ger en näring och tinar upp allt fruset. Bananen det växer i klasar i träd, hungrar efter solen, ja det gör den med. Det sträcker sig upp emot himmelens höjd, det är det svar du får, jag hoppas du är nöjd. Bananen dras mot ljuset, det är därför den är böjd. Hänger ni med, jag sa det att var ligger landet där man böjer bananerna? Är det samma land där de bor, indianerna? Eller en Tarzan svingar i lianerna? Hey, var ligger landet där man böjer bananerna? Var ligger landet där man böjer bananerna? Var ligger landet där man böjer bananerna? Härligt! Moje hade vi där. Grymt, grymt. Var ligger landet där man böjer bananerna? Ja, var ligger landet? Du får ut och leta, tror jag. Ja, ja. Så kan jaha, hur ser det ut? Är det mera önskningar? Oja. Det är så roligt att ni är engagerade nu. För att, ja, vi hade ju med, eller Johan hade ju med en egen önskelista här, men jag tror att vi struntade där. Det känns nästan som att vi lyssnar mer på... Jag ska plocka upp någon från listan här sen, men vi tar de här live-önskningarna. Vi har fått Martin Ekman. Ja. Han säger så här, det här är antagligen lite Pelle om jag född 1961, eller hur? Grattis, grattis 60 år nästa gång. Ja. Ja. Och då tycker jag då, har Martin även önskat en låt. Släpp inte taget om mitt hjärta. Nej men oj då. Ja. Okej. Okay. Jag vet inte ens vad det är för låt. Nej men det förstår jag. Det är också en låt som jag gjort själv. Jaha. Sorry. Som var med i en sån här webbjoker tävling för 10 år sedan någonting. Jaha, okej. Okay. Till Melodifestivalen. Oj. Ja visst. Och jag gick ganska långt så att den är... Ja, men det var liksom, det blev en följetong i lokala blaskan. Ja, helt enkelt då. Så att, det var kul. Och sen Martin, han är min gamla vän sen, vad var det vi sa, 27 år sedan eller sånt. Okej. Ja, men det måste vi höra. Det är alltid kul att höra egen musik. Och speciellt om det är Johan som har gjort den, som är stjärnan här idag. Så det är spännande. Det är inte adventsstjärnan som är... Ja, jo men här är den. Det är stjärnan jag idag. Ja. Ser ni likheten? Jajamän. Jag hade inte texten, men jag tror att jag kan den ändå. Ja, härligt.
Och som sagt, igen, när vi kör på med digitala sändningar måndag till fredag, eller hur? Samma tid, olika ämnen för att visa på vad vi håller på med. Och vi håller på med viktiga, bra saker. Folkbildning, ja, jag tycker vi är världsmästare i folkbildning här i Västmanland. Vi kämpar och sliter med det. Mm. Viktigt i dessa tider. Jag hoppas att ni känner att vi tänker på er när ni sitter ute. Det är därför vi gör det här. Till alla som sitter i grupp eller ensamma, det här är till er. Släpp inte taget, passar ju bra där. Nej, släpp inte taget om vad som helst egentligen. Precis. Men nu är det om hjärtat. Det är spännande att höra något. Ja, kul. Mina drömmar för mig bort från dig, måste åka nu för att se. Måste få veta vad livets resa kan ge. Du hör kvar här, håll den nära ditt min vän. Mitt hjärta har du i din hand tills vi ses igen. Men låt min längtan nå fram till dig, över land och över hav, genom skogar och över berg. Släpp inte taget om mig, för jag vill inte ha någon frihet, jag vill bara vara din. Släpp inte taget om mitt hjärta, älskling, stanna här hos mig, hos mig. Du vänder dig om, du har dig om, med mitt hjärta i din hand. Jag släpper det aldrig, jag väntar på dig, och jag litar på kärlekens band. Låt min längtan gå fram till dig, över land och över hav, genom skogar och över berg. Släpp inte taget om mig, för jag vill inte ha någon frihet, jag vill bara vara din. Släpp inte taget om mitt hjärta, älskling, stanna här hos mig, för jag vill inte ha någon frihet, jag vill bara vara nära dig. Över land, över berg, genom skog, över hav, färdas min kärlek till dig, till dig. Nice. Släpp inte taget. Vad härligt. Till dig, Martin. Ja. Det andra också. Förstås. Det där var alltså någonting som var på väg in i Melodifestivalen. Ja, alltså, oh, just det. Var... Precis. Ja. Åh, fan. Ja. Bra låt. Ja, tack. Jättebra tack, låt. Tack. Det känns som att det var lite... Det var det stuket på låten också. Ja. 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 Härligt. Det trodde inte jag om dig, Johan. Han har varit med lite överallt. Han är en liten filur där. Ja, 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 det är därför jag sitter här och... Du skulle bara veta. Dra ur lite ni vet ju, men du skulle bara veta. Ja, kanske får veta mer lite grann på eftermiddagen här. Snacka med Johan. Men som sagt, vi är ju SVB, en liten avdelning i ett län, Västmanland. Vi kämpar på här, Västerås, Köping, Kungsör. Mm. Jajamän. Arboga, Sala, ja, det är där vi håller hus. Surahammar, absolut. Och just musikbiten tycker jag vi är duktiga på. Du är jätteduktig med det du håller på med, Kultura, Kulturskolan, som vi kämpar med och tycker är jättekul att göra. Och vi håller på med massa annat också. Det har ni säkert sett på våra digitala sändningar, vad vi håller på med. Mm. Och så. Jag tyckte det var roligt den här veckans digitala sändningar. Det är roligt, det är tunga ämnen förstås, men väldigt intressant. Ja. Det här med en vecka fri från våld, ja, men fylld av kärlek. Eller ja. Och det är jättebra, jag tänker bara att det, egentligen om man ska se det så det är en vecka, varför inte hela tiden? Men det kanske kommer. Alltså, ja, absolut. Varför ska man ha en vecka dedikerad till det här egentligen självklara ämnen? Mm. Såklart ska vara så hela tiden. Vi kommer dit, får vi kämpa på här i Västmanland, då ska du se att då kommer vi dit. Ja, vi vill det. Ja, då. Ja.
Bra Johan. Jag vet inte, vad tycker Paolo, våran jag tänkte kanske chauffeur, att vi skulle ta en av de här som jag har fått på Messenger. Det är en grupp i Kungsör som har. Ah, okej. Eller en av deltagarna i en grupp i Kungsör. Och den här har egentligen ingenting med julen att göra och så, men det är en väldigt bra allsång. Vi brukar köra den på somrarna och sådär. Den här Ta mig till havet, Peter Lundblad. Ja, vilken låt. Ja visst. Ja. Riktigt naturromantisk och vacker på alla sätt sådär. Så vem spelar du den här för då? Alla? Citygruppen, ja jag spelar den för er allihopa naturligtvis. Ja. Citygruppen i Kungsör. Hoppas ni tittar Citygruppen och ger Johan oss tumme upp och dela det här. Och fortsätt kommentera. Vi tar vägen mot stranden. Vi som aldrig setts för. Att du vågar gå med mig. Ifrån trängsel och vi. Det var enkelt för båda. Bara öppna en dörr. Sommar natten är från. Och med nu din och min. Med en suck rullar vågorna in. Och nu fräng, kom igen! Ta mig till havet. Och gör mig till kung. Kung över sommaren och natten. Sanden är fuktig och kvinnan är ung. Galen av längtan är jag. Och dofterna samlas och luften blir tung. Ta mig till havet och stanna tills natten blir dag. Kanske något berusad, fast en glasklar än då. När ett sinne i taget fylls av allt jag kan få. Många lever imorgon. Spelar ingen roll alls. Vi har hört havet spela våran sommarnattsvals. Jag vill ha dig när natten ser på. Ta mig till havet och gör mig till kung. Kung över sommaren och natten. Sanden är fuktig och kvinnan är ung. Galen av längtan är jag. Och dofterna samlas och luften blir tung. Ta mig till havet och stanna tills natten blir dag. Bra. Ja, Peter Lundblad har gjort den här. Den där låten doftar sommar för mig. Ja. Det är sommarkväll, det ska vara blåser ingenting och det, ja, men visst. Det är det bästa. Den här låten tar ut det bästa ur sommaren. Ja, fantastiskt. Du gör den jättebra. Hoppas att ni förstod och kände den här känslan att det var plötsligt i det här pandemimörkret, att det varit lite sommarljus, för det har det för mig. Ja, vad härligt att höra. Vad härligt att höra. Ta mig till havet, ta mig till någonstans. Man kan få drömma bort lite grann kanske, längta till sommar, till havet. Underbart. Ja, fantastiskt. Ja, Paolo. Roberto tänkte jag säga, men det är det ju inte. Gudskelov. Nej, han är ingen kul. Nej, utan våran Paolo är Sven. Men vi har fått en önskning. Ja. Jag vill höra låten som Johan har gjort i Sleepy Town Cruisers. Oj! Nu är vi ett nytt spår här nu. Det är bara så. Det här är jätteintressant. Vet du vad? Om ni kanske har missuppfattat att det här avsnittet heter Det här är ditt liv. Det är nästan så, Johan. Nu får du förklara vad det här är för någonting. Sleepy Town Cruisers, det är bilföreningen Raggarklubben i Arboga. Okej. Ja. Och när jag flyttade till Arboga så tänkte jag att jag måste göra en egen låt. Så då skrev jag en. Som jag och brorsan då spelade in. Och alltså jag har inte den texten med mig, jag kommer inte ihåg den så.
Men vid tillfälle så ska jag naturligtvis sjunga den så småningom. Men det är roligt. Det finns, om man går in och kollar på YouTube till exempel, på alltså det Arboga Meet tror jag heter. Alltså raggarträffen i Arboga. Så ligger den som intro lite då under de här filmerna. Men du, då måste jag fråga. Så här, vi har ju en kollega i Arboga, Siv. Mm. Är det den, är hon med i den klubben? Just det, jag tror att det är den. Då kanske Siv kan sjunga. Ja. Det är Siv som önskar också. Ja, det är så. Är det det? Ja, men... Hej Siv! Hallå! Hej Arboga! Ja, men det var... ja, men det är bra. Oh. It's Friday afternoon, I don't know what to do. I don't know why I can't get over you. Can't get to sleep, I feel too deep. So I hang around, I can't listen to now. In the next street, with boots on my feet, as I'm hanging around with a sleepy town cruises tonight. Ooh, yeah. Det är lite Elvis. Ja, visst, ja, absolut. Ja. Det ska vara lite rockabilly-feeling. Vi är här för att intervjua Johan lite grann. Men berätta lite mer om dig själv då. Förutom att du jobbar på SVA och håller på med Funkis. Mm. Funkis är ju en förkortning av funktionsvariationsarbete. Ja, precis. Ja. Och vad gör du på fritiden? Vi kallar det för Funkis bara. För... ja, vi säger Funkis. Ja, visst. Ja. Men vad gör du annars på... berätta om dig själv. Vad gör du? Jag bor i Arboga. Ja. Och barn. Ska jag ha två barn har jag. Mm. Barnbarn har jag två stycken också. Jajamän. Jajamän. Vi är i Norrköping än så länge. De är väl på väg att flytta till Arboga här vid årsskiftet. Eller mellan dagarna kommer vi att köra lite. Ah, okay. Ja. Och fritidsintressen. Ja, det är ju mycket musik. Ja, det är det. Ja. Ja. Jag så har ju det här som mitt dagjobb. Så sen är jag ute och spelar och sjunger mycket på... Det har ju varit lite si och så det här året också då, men det är räkbåtar och det är allsånger och det är alla möjliga sådana där pubaftnar och föreningsmöten och allt möjligt. Ja, men du är duktig. Vi var ju SV Västmanland, vi var ju med en gång båt ut när du var trubadur. Det var fantastiskt, jättekul. Ja, du sprang det är kul. Ja, det var fantastiskt, jätteroligt var det. Ja, det är roligt. Yes, men ville du ta, hade du någon mer låt därifrån eller ska vi... Vi kan plocka där, ja. Ja, vi plockar det från... Då ska vi se, Annika vill ha Tusen och en natt med Charlotte Nilsen som hon hette då 1999 när hon vann Melodifestivalen. Ja, okej. Då på svenska hoppas jag, eller förstår jag. Ja. Tusen och en natt, just det. Den, ja, hon vann, ja, just det. Ja. Jag tror att hon var nere i Israel. Jajamän, snyggt där. Mm. Israel 1999. Ja, wow. 1999. Jajamän. Ja. Okej, det var... ja, men det var en liten udda, men okej. Okay. Hur ska vi få ihop det med advent då? Tusen och natt? Ja, men tusen och natt. Ja, jag tycker det... för mig är tusen och natt, det är mera så här Aladdin och sagor och sådär. Ja, bra, och, bra. Och julen och tomten är väl lite sagor i alla fall i allt det här. Och jag tycker man ska få tro på sagor. Jag tycker vi behöver tro på lite sagor här nu. Bra, Pelle. Jag tycker det. Ja. Ja. Jag gillar dig som fasen. Bortom mörkret finns en evighet. Himlens alla stjärnor lyser upp i natten. Kanske att min dröm blir verklighet. För din kärlek går jag genom eld och vatten. Jag vill ha dig här hos mig och alltid vara nära dig. Och du finns i mina drömmar tusen och en natt. Du väcker mina känslor varje tidig gryningsmorgon. Sagan om kärlek kan bli verklig, kan bli sann. Om du älskar mig tusen och en natt. Det passar jättebra när det är allsång så här. Ja, ja, ja. Som en tjuv om natten kommer du. Oj då. Stjäl en kyss och tar det mesta av min kärlek. Utanför så är det mörkt ännu. När det ljusnar vill jag vara i din närhet. Jag vill vakna upp med dig och känna att du älskar mig. Du finns i mina drömmar i tusen och en natt.
Du väcker mina känslor. Varje tid i gryningsmorgon. Sagan om vår kärlek kan bli verklig, kan bli sann. Om du älskar mig i tusen och en natt. Lambalabalam, skuggor som faller i den blåa skymningen. Får mig att längta efter kärlek. Bara drömma, jag kan aldrig glömma. Du finns i mina drömmar i tusen och en natt. Du väcker mina känslor varje tidig gryningsmorgon. Sagan om vår kärlek kan bli verklig, kan bli sann. Om du älskar mig i tusen och en natt. För jag ska älska dig i tusen och en natt. Yeah! En riktig vinnare! Ja, det där är inte bara bra. Svenska melodifestivalen, utan hela Tjota maräng, ja. 99. Ja, alltså, och den låten håller än. Det är ja, visst. Bra, och bra framfört. Och det var... Vi har faktiskt kört den lite på Allsång vid något tillfälle sådär, och den funkar väldigt bra i det. Det gör det, ja. Ja, men den är, så här, den är en riktig glädjespridare. Ja. Man känner att wow, bra, Annika. Jag, istället för att dricka en Red Bull, lyssna på den här låten. Det här får ni vinna också. Samma effekt. Ja. Jag känner att jag får flyga iväg här. Ja, det är kanon. Vad säger du, Paolo? Ska vi ta en liten låt från hemliga häftet? Där har vi några mer önskningar. Vi har en till önskning. Vi ska se. Det var, jag ska bara se vad han heter som har önskat det. Ja, nu hittar jag inte. Men Maja Piraya. Jag kan väl... Är det Lasse Åberg? Kanske där, gissa. Ja. Och vi kan väl säga under tiden också att det här Johans önskning om det här att vi kan ju träffas digitalt är ju, tycker jag, fortfarande snurrar huvudet på mig. Jag tycker det är en jättebra idé. Vi ska ta ett prat med våran guru Paolo, vår digitala guru där, om vi kan se om vi kan sätta ihop någonting, och då får vi återkomma om det. För det känns ju som att det vore ju kanon att få till det. Ja, visst. Ja, verkligen. I dessa tider. Jag vet ju att det är många av mina kompisar som tycker att det är väldigt bökigt när det blir så här. Ja. Deras rutiner rubbas och de har inga aktiviteter överhuvudtaget längre. Ja. De har drabbats ganska hårt. Så att jag tycker att det är lite prio för att försöka få igång någon form av... Bra, det var en bra önskning. Ja, tack. Får vi se till att vem är som uppfyller önskningen? Det är jultomten. Och våra jultomten, han står bakom kameran. Paolo jultomten. Vår digitala jultomte. Vad säger du, Paolo? Paolo, kan du fixa det här nu? Tomten på loften. Ja, han säger ja. Och säger tomten ja, då blir det så. Så är det. Jaha, men Maja Piraya. Ja visst, Lasse Åberg, eller som du sa där, Electric Banana Band till och med. Ja, och då är vi inne på banan och banan. just det. Hål ligger landet med böjer bananer och grejer. Ja, det vet bananen. Ja, det är helt utgivet. Ja, det tror jag. Jag får ringa honom. Eller ringa SV. Ja, just det. Jag har en liten piraya i en skål på min sekretär. Jag kallar henne för Maja och hon är mig väldigt kär. Det är så smidigt med Maja, hon är så rosren och fin. Så skaffa dig en piraya och inte en katt och kanin. Är ni på dansen också då? Jag älskar Maja, min bitska lilla piraya. Maja, min bitska lilla piraya. Älskar Maja, min bitska lilla piraya. Maja, min bitska lilla piraya. Från Peru till Biscaya, ja. Det finns en vassare truk. Jag älskar Maja, min bitska lilla piraya. Maja, min bitska lilla piraya. Jag badar ofta med Maja. Bra, Pelle. Då gäller det att se upp. För Maja gillar att laja och hugga tag i min snopp.
När det är matdags för Maja så vill hon inte ha kött. Så hon får ett stycke papaya och sen så pumsar hon sött. Och nu kommer refrängen igen på dansen. Jag älskar Maja, min Maja, min bitska lilla firaja. Maja, min Maja, min bitska lilla firaja. Från Peru till Biscaya, ja, ja, det finns en vassare tru. Nu kommer den igen. Jag älskar Maja, min Maja, min bitska lilla firaja. Maja, min Maja, min bitska lilla firaja. Älskar Maja, min Maja, min bitska lilla firaja. Maja, min Maja, min bitska lilla firaja. Yeah! Hajan! Electric Banana Man! Ja. Maja, min Maja. Ja. Min piraja Maja. Den där låten kommer jag ihåg när man var... När man, ja, när man några år tillbaks. Ja, ja. Ja, Bananer. Ja, vilket program. Härligt. Ja, ja, ja visst. Ja. Det var fantastiskt. Trasen och Bananer. Ja, det var också folkbildning för Bananer. Han gav sådana tips. Ja. Kommer du ihåg det? Sådana tips. Ja, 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 just det. Ja, så man kunde lära sig mycket av Bananer. Ja. Kanske han sa då var landet ligger. Kanske. Är du beredd på påpekan? Mm. Ja, mera. Ja. Tony säger så här. Spela något för Miranda i RBU-gruppen. Oh, ja. Och sen har vi Lukas säger så här. Kungen, får man önska någon låt eller? Det? Ja, det är klart man får. Ja, visst. Kör hårt. Okej, okay, någonting för Mirmar i RBU-gruppen. RBU-gruppen ligger... I Västerås. Västerås. Vi träffas här i Västerås. Ja, men det... Mm. Ja, det vi är just nu, det kanske inte är. Vi är på SV Lysgren i Västerås sen just nu. Och vi har ju massa fina lokaler. Och i en av de lokalerna så har du din verksamhet. Ja, ja. RBU-gruppen. Ja. Du kan titta in där genom fönstret. Ja. Fullt dragare där inne. Tom. Bra. Ja. Jo, vi har jäkligt kul faktiskt. Ja, det ser jag. Ja. Smittar av sig också när ni är här. Ja, ja. Ja, det gör det. Toppen. Det är skitroligt, det får man inte säga. Nu sa jag det, det är skitroligt med de här. Det får man väl säga. Ja, nu sa jag det. Det är fredag, Paolo. Vad säger du? Jajamän. Fredagsfeelingen. Jajamän. Vad ska vi hitta på? Jo, men då skulle vi kunna ta den där kanske. Nu ska jag ta fram lite text här på min telefon igen. Mm, mm. Men under tiden så, ja, som sagt, vi kör ju på här nu. Och på måndag, har vi fortfarande tagit reda på vad som händer på måndag. Men det kommer vi berätta om när vi vet det. Vi har ett fullspäckat schema runt hörnet här. Så jag ska springa förbi när Johan spelar låt och titta vad som händer nästa vecka. Ifall ni vill veta det. Och Johan kommer tillbaka. Jag är tillbaka här nästa fredag. Nästa fredag. Mm. Och jag tror att vi kör från samma ställe då, eller? Det har vi inte riktigt, det har vi bestämt det. Det har vi, alla nickar. Ja, vi är tillbaka. Om en vecka här då. Och då gör vi ju samma sak. Att önskningar och prata lite grann och sådana saker. Då kommer det också lite quiz. Ja. Då blir det lite quiz med jultema kan man väl säga. Okay, jultema på quizen. Och sen önskelåtar naturligtvis. Mm. Naturligtvis. Härligt. Ja. Nu smyger jag iväg medan du kör. Ska jag titta på vad som händer nästa vecka. Jag vet att det är fler av er också som gillar Darin. Här kommer hans senaste tänkte jag säga, men som slog igenom i våras där. En säng av rosor. Glaset är halvtomt just nu. Halvfullt om du varit här. Dagarna går men vill aldrig ta slut. Önskar jag var där du är. Gatorna ekar av dig. Minnen som alltid finns där. Allting jag ser är en film om oss två. Har fastnat i vår lilla värld. Det jag ska göra, en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra
en säng av rosor till dig. Stockholm är gråare nu, sommaren gick allt för fort. Nu nalkas våren och snart är du här. Längtan mer än du nog trott. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Där var det, ja, Darins, en säng av rosor till Miranda och er andra, ja, förstås. Ja, härligt. Jättefin låt. Ja, det är ja fin låt. Nu var jag ute och tittade lite grann vad som händer nästa vecka. Och det är ju full rulle. Vi ska besöka musikshoppen Västerås. Som ja, ett ställe som säljer musikinstrument och sådär. Det kan ju tyckas sådär. Men han som äger då, Pelle Sundqvist, har ju en historia som gammal bluesmusiker och varit över hela världen och spelat. Det ska bli jätteintressant att få prata med honom. Riktigt, han har många, många, många historier att berätta. Så det kan bli ett långt program. Det också. Ja, det måste vi se. Det ja, det vet han. Ja. Sen faktiskt dagen efter ska vi hälsa på kyrkklockorna. Jag tror att det är stadshuset på Alvås. Ja. Och det är Lena Bergqvist som handlar. Ja. Och det blir också spännande att filma där inne för att se hur det går till. Och kanske han kan spela någon trudelutt. Ja, ja, jag vet inte. Kanske SVSV, Gavleven. Kanske. Jag vet inte. Och sen ramlar det på där med kvantfysik och på fredag. Då är jag igen. Då är Johan igen. Med lite quiz och låtar. Önskelåtar också. Ja, underbart. Ja, men då så. Men, är det 13.30 alltihopa? Eller? 13.30 varje dag. Och Johan är tillbaka 13.30 på fredag. 4 december är det. Ja, Johan, vad tycker du, känner du för att du vill spela någonting därifrån, eller har vi mer önskningar? Vi har önskning här. Alexandra eller säger så här, att din vän Putte önskar något från Kent. Alltså, låt från Kent. Jag tror jag tänkte, okej. Kent, men just det, bandet Kent. Alltså, det var så... Eskilstuna. Ja, nu. Vilken Kent? Nej. Hjärnan är trött på flera dagar, vet du. Ja, men så kan det vara. Ja. Okej. Då tar vi... Ja, vilken ska vi ta då? Ska vi ta Utan din andetag kanske? Den är ju romantisk och vacker. Från mig till Putte. Okej, ja. Väl... Jag måste bara säga, så ni förstår det, att Johan är ju som en mänsklig jukebox. Jag har aldrig varit med. Och han bara tänker i några sekunder och sen ploppar det till. Och så får han fram låten. Det är ju fantastiskt. Det är som ett digitalt bibliotek fast det är liksom analogt på något vis. Det är ju fantastiskt. Tack. Men hur, alltså, har du någon strategi i huvudet? Hur kommer du... Okej, du har texter till låtarna, men det hjälper dig till hälften. Du ska ju liksom kunna spela ackorden, komma ihåg melodierna, arrangemangerna. Ja, just det. För mig är det ju... som sagt, jag har ju texter här, inte alltid på alla låtarna, så där, men på många. Men sen är det ju, för mig är det en känsla. Okej. Okay. Ja. Och ackorden, de löser sig liksom. Ja. Bara jag vet melodin och hur det går. Och,
Och så texten också, bara, jag tycker om att tänka på vad jag sjunger om. Och då kommer jag ihåg texten liksom. Ja, men då blir det ärligt också. Ja. Det blir det. Ja, ja. Det. Men du måste ha ett otroligt melodisinne. För att du menar inte bara 100 låtar, du måste ju kanske kunna 1000 låtar. Ja, så. Ja, det är helt fantastiskt. Och med det sagt så ser vi till att Johan spelar alla sina 1000 låtar idag. I alla fall några till ska vi göra, helt klart. Det är fredag och vi har inte så bråttom hem. Vi sitter gärna här och förmedlar lite värme och lite gemenskap. Och kom igen nu, ge på med oss med massa önskningar, hjärtan, tummar, whatever. Så att vi vet att ni finns kvar där ute. Vi tittar ju bara rakt in i en kameralins och så tittar vi på Paolo bakom. Okej, Paolo ser bra ut. Det är kul, men gärna lite mera kommentarer och önskningar kanske så där. Ja, visst. Okej. Kör. Jag vet att du sover, känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag, men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på, bara när du inte har, vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på och genomskinligt ger oss. Jag, utan dina andetag. Min klocka har stannat under dina ögonlock. Fladdrar drömmarna förbi inuti. Är du fjäder lätt och vit utan ett ljud? Mitt hjärta i din hand, har jag tappat bort mitt språk, det fastnar i ditt hår. Men jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på, och genomskinligt är grå blir jag utan dina andetag. Men jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på och färglös som en tår. Blir jag utan dina andetag. Vad vore jag utan dina andetag. Fint. Ja, Kent. Ja. Jättefin. Ja, verkligen. Jag har aldrig hört den låten förut. Nej. Det var jättefin. Ja. Superromantisk. Ja, verkligen. Men why not? Vad fint. Ja. Det var en bra önskning. Jättebra. Härligt. Ska vi? Nej, men vi har flera önskningar. Ja, vi har. Ja, men det är underbart. Det är bara som, hoppas att ni sjunger med där hemma nu också. Sådär. Ja, exakt. Och, precis. Jag måste säga bara att Johan har ju skrivit en jäkla massa låtar här på golvet. Jag tror jag har tagit en. Det som är så roligt med sådana här program, att vi har inte förberett mycket, utan vi sätter oss här och så känner vi oss för hur vi ska göra det här. Och, ja. och det är egentligen ni som styr programmet just nu genom önskningarna, ja. För det tycker vi om. Ja, ja. Det är att interagera lite. Ja, verkligen. Mm. Så ja, för tusan. Jag tänkte säga något annat. vad säger du, Paolo? Ja, Sex on Fire. Så kommer hela Hellbygänget bli glada. Jaha, Hellbygänget ligger i Hellby, nej. Hellbygänget är från Västerås då? Ja. RBU.
Då måste jag ju ta fram här i sådana fall. Då. Det var länge sedan jag sjöng den. Jaha. Oj, oj, oj. Du sätter mig lite här. På. Ja. Okej, okej. Jag försöker komma ihåg vilken låt det var. Jag kan få inte till det. Kings of Leon. Okej, okej. Bra band. Ja, ja, riktigt bra. Det är riktigt bra. Jag hoppas att ni som inte har sett det här förut också märker att vi har en ny backdrop. Grön, SSR grön. Lampan här står väl för att vi lyser upp tillvaron. Eller det så de ja. Och plats för samtal, det har vi alltid, dygnet runt nästan. Viktigt att prata med varandra, viktigt att vara med varandra. Distansering såklart. Men samtal eller sång, alltså plats för sång, plats för musik, det är samma sak för mig. Lika stor kraft. Det är det. Ja, vi tror stenhårt på musikens kraft. Ja. Kommunikation och... Ja, så. Så. Mm. Ja, jag tror att vi skulle kunna göra ett försök. Jag törs inte utlova något toppenresultat, men ett fantastiskt försök. Ja, men det räcker långt. Det är bra, det är bra. Kings of Leon här nu då, och låten heter då Sex on Fire. Oj, nu måste jag ta i lite grann här. Det är en sån här låt som man ska... Stå på lite grann, här är lite adrenalin. Det är bra, det gillar vi. Lay where you're lying. Don't make a sound. No, they're watching. They're watching. What a commotion. You can't look away. It's people talking. But talking, yeah, your sex is on fire, and you, your sex is on fire, and dark are the alley, the breaking of day. Hit one diving, and I'm driving. Soft lips are open, knuckles are pain. Feels like you're dying, yeah. Your sex is on fire. Can't see with what still transpire. Hot as a fever, rattling bones. I could taste it, taste it. If not forever, if it's just tonight, oh, I'm still the greatest. Oh, the greatest, and you. Your sex is on fire. And you. Your sex is on fire. Cause you. With what's to transpire, and you, your sex is on fire. Woo! Kings of Leon, Sex on Fire. Vilket drag. Ja, den är lite dragen. Ja, verkligen, verkligen. Det var till och med så Paolo bakom kameran tror jag hoppa till det. Ja, det är verkligen grymt. Ja, det är bra, det är bra. Ja. Det var väl, texten var lite sådär, jag försökte få in alla ord, men det var kanske inte. Det gick bra. Absolut, mer önskningar. Då får ni gissa vem det här kommer ifrån. Mm-hmm. Jerry Williams. Oh. Ja, börja på B och sluta på underlat. Nej. Birgitta. Hej Birgitta, en kollega till oss som älskar Jerry Williams, våran kära Jerry. Tyvärr gick bort för något år sedan. Ja, just det, precis. Ja. Tyvärr. Men vi har Birgitta, så hon kanske kan ruska benet över så här.
Eller hur? Jerry gjorde, det vet jag. Jerkan. Jerkan, vet du. Men du, ja. Apropå Jerry Williams, är det några låtar som brukar vara poppis bland dina grupper så här? Ja, det, absolut. Det är det, ja. Ja, det händer. Mm. För han, för mig är han verkligen svensk rock'n'roll. Liksom, ja, ja visst. Han var ju liksom sån förgrunds... Han var på länge också. Ja, jag förgrundsgestaltning. Ja. Jag såg någon, hörde någon intervju med honom. Så han där, fan, jag bara, jag kunde ju inte engelska. Jag kunde inte publiken heller. Nej, precis. Låt köra. Ja, men det är underbart. Ja, helt ja. Fantastiskt. Ja, det var en bra önskning, Birgitta. Verkligen bra. Ja, för mig, senast vi pratade med Birgitta så körde jag nog Did I Tell You. Kanske jag skulle ta I Can Jive idag. Åh, oh, vilken låt. Åh, oh, den är kanon. Den har man minnen av. Den är bra. Ja. Ja, den är riktigt bra. Ja, kul. Och för er som inte vet vilken Jerry Williams är så får ni väl gå ut och googla efter det här då. Han var en väldigt känd, folkkär artist. Duktig och snodde väl ganska mycket från Elvis, kan man väl säga. Ja, han körde ju hela rockstilen liksom. Ja, alltihopa. Ja. Så det var väl våran svenska Elvis, kan man säga. Ja, det tycker jag nog att vi kan säga. Det jag också. Otroligt bra. Duktig och nej. Ja. Fantastisk scen närvaro. Ja, otroligt bra. Ja. Ja. Kul, men ja. Nu ska vi höra din scen närvaro nu då. Nu ska vi se. By nearly 20 years ago I heard the sing rock and roll. Hit me right between the eyes. He left me almost paralyzed. I bought my records by the skull. But even then I wanted more. I told myself to really die. I sure get it all nice. And I said I can dive, I can dive. Hey! But I can dive, I can dive. All right. Well, I can dive, I can dive. When I can dive, all right. I practiced every single day. Soon to everyone's dismay, I left the mirror on the wall and tried my light down in the dance hall. Well, since I couldn't believe their eyes, I'm sure I heard a million sighs. I must have danced with every girl who need a diamond ring to burst. All right, oh! Said I can dive, I can dive, hey, hey, hey. Well, I can dive, I can dive, hey, hey, hey. Well, I can dive, I can dive, all right. Well, I can dive, all the time I said that I can dive, hey. Well, I can dive, woo. When I can dive, all right. Well, I can dive, come on, governor. Well, I can dive, I can dive. I can dive, I can dive. All right. I can dive, I can dive. Woo! I can dive, I can dive. Here we go, here we go. Said I can dive, I can dive. All right. Well, I can dive, I can dive. When I can dive, I can dive. Said I can dive, I can dive. Jag kommer upp igen. 1, 2, 3. Hey! Ja, Jerkan hade vi där då, Jerry Williams. Och det där var samarbete. Det var teamwork. Jajamän, det jobbar vi med. Teamwork på hög nivå. Det är så vi jobbar här. Ja, ah, gud, ah, vilken bra låt. Ah. Så mycket bättre om vi är tillsammans. Ja, ah, bra låt. Oh, absolut, bra. I can drive. Det är mycket energi och man blir... Jag hoppas ni känner det hemma. Ah, kanon. Åh, bra liksom... version igen. Ja, kanon. Ja, härligt. Det är underbart att sitta bredvid dig och bara bli manglad med bra musik. Och... Ja, det är de som önskar låta här. De bestämmer musiken. Det är fantastiskt bra. Glöm inte bort den här tummen. Ge oss tumme, dela, önska, kommentera och sådana saker. Så att det... Vi har en grej här. Ja, vi har med. Annette skriver. I fjol i maj månad så spelade du och sjöng en låt hemma hos din mor och far som du skrivit, som din mor Yvonne tycker om. Den låten fick en betydelse för både mig och min man, men tyvärr har vi inte hört den efter det. Hoppas du vet vilken jag menar. Är det våran Anette eller? Nej, Anette Knutsson Karlsson. Jag vet inte vilken Anette. Okej.
För vi har nämligen en kollega som heter Annette. Ja, just det. Okay. Fantastisk kollega. Ja. Annette också fan att vi är gamla kollegor förresten. Herregud. Jaha. Vi jobbade ihop när jag var... vad var jag? Annette, det var 18 va? Nej, 19 var jag ju. 18 var 19 år va? Så det måste vara det åtminstone 6-7 år sedan. Ja, just det. Och jag ska gå en studiecirkel i matematik snart. Ja, du behöver det. Många träffar i veckan behövs, tror jag. Still 25. Precis, ja. Jaha, men nu kommer det fram nya grejer, Johan. Det är väldigt intressant det här. Jag funderar på om det inte var släpp, den här släpp inte taget som vi sjöng tidigare. Jag tror faktiskt att det var den. Jag kanske missade den. Jag tror faktiskt att det var så. Mm. Som jag gjorde själv. Och det är roligt att höra att den har fått stor betydelse för er. Den ligger ju mig naturligtvis också varmt om hjärtat. Och då kan jag passa på att tipsa om att gå in och kolla på det här i efterhand. För den här låten ligger tidigare i det här programmet. Om det okay. nu var den, vilket jag var för mig att det var. Släpp inte taget. Så, ja. Så det här kommer ju läggas ut. Dels ligger den då på Studieförbundet Växjöskolan och Bästmans Facebook-sida. Där ni är och kollar nu. Men sen även på samma YouTube-kanal. Då. Ja, det, och det är jätteintressant att säga det. Det här delas ju nu på, nu ska vi se. Det är, vi är på Facebook och det kommer delas upp på YouTube. Är det några andra ställen, Paula? Ja, Instagram och LinkedIn. Jaha, Instagram och LinkedIn. Okej, okay, så 4 ställen kan ni titta på efterhand på det här. Alltså. Och som Johan säger, den låten har du redan spelat för en timme sedan. Ja, just det. Ja. Så gå in och kolla där. Jag har för mig att det var den, Annette. Och i så fall så... Jag måste fråga dig nu då, när man hör det här, hur känner du när folk säger att en låt som du har gjort, som du har gjort betyder mycket för andra personer? Hur känns det? Och fråga inte det, nu börjar jag gråta. Ja, men du får gärna gråta, för jag tycker att det är väldigt stort. Alltså jag är ju en sån där som känner efter. Och om man får höra någonting sånt här så betyder det så jättemycket. Känns det ja, det betyder jättemycket för mig och... jag blir väldigt rörd och väldigt glad. Ja, men då, vad heter hon, Karin? Annette, förlåt. Ja. Ja, men Annette, då vet du att du har träffat rakt i hjärtat. Ja, verkligen. Vad roligt. Och fantastiskt, vad kul. Ja, det är helt, helt fantastiskt. Ja. Jag får ibland post hemma i brevlådan och på mina sociala medier och sånt där också. De tackar så mycket. Åh, vad kul. Ja, det betyder jättemycket när jag får sånt där faktiskt. Mm. Vad säger du, Paolo? Har vi något mer därifrån eller ska vi titta i blocket där? För det är fortfarande låtar som du inte har tagit där. Och vi kör på. Jag vet, har vi någon sluttid? Nej. Nej, det har vi inte. Så länge det var kul. Jajamän, helt klart. Det är som sagt, när chefen släcker och går hem, då går vi hem. Och han är nog kvar en stund till, tror jag, om jag känner honom rätt. Men om du kan väl köra på en stund till. Ja, det tycker jag, absolut. Men vad säger du, Johan? Har du har vi någonting där? Ja. Då ska vi se, spännande. Lukas säger så här, du måste dra någonting med Oasis. Och sen Johan får du komma hit och lira snart igen. Ja. Det är Oasis, någonting från dem. Och sen har vi Wonderwall som önskar 34. Ja, ah, visst. Jaha, okej. Okay. 34 vet jag också, det är många som av mina cirkeldeltagare som gillar också. Så den ska vi ta sen, absolut. Och så har vi en Oasis-låt först då. Ja. Spännande. Den här tror jag är en av de mest spelade av dem. Bland trubadurer i alla fall. Okay. Wonderwall. Ja, det är det. Today is gonna be the day when they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street and the fire in your heart is out. I'm sure you heard it all before but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do without you now. And all the roads we had to walk are winding, and all the lights that lead us there are winding. And there are many things that I would like to say to you, but I don't know how.
Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Today is gonna be the day when they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you're not to do. Cause I don't believe that anybody feels the way I do about you now. And all the lights that lead us there are blinded. And all the roads that lead us there are winded. And there are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Sören, Oasis, Bröderna Gallagher. Ja, riktigt bra låt. Riktigt bra låt. Ja, det är en riktigt bra låt. Ja, gjorde en jäkla bra också, Johan. Det är riktigt bra. Ja, riktigt bra. Gott. Verkligen. Jag hörde med lite där. Ja, det är ju allsång. Att det... Jag menar det. Ja, visst. Så är det. Ja, men det är bra. Jätterolig låt. Och gammal låt också som håller än, tycker jag. Ja. Ja, kul. Det vet jag faktiskt inte riktigt när den kom. Nej, ja, det är nog 20 år sedan. Ja, minst. Ja, jag tror att det var 90. Ja, det är slutet av 90-talet. Eller mitten. Mitten. Ja, kanske det är sådär. All right. Ja, här sitter vi. I Högborg, Folkbildningens Högborg, Västerås. Lysgränd 1 om ni tycker att ni vill hälsa på. Nu är det inte riktigt läge att göra det på grund av pandemin. Men annars, i vanliga fall, så har vi jättefina lokaler. Mycket verksamhet och bra kollegor och bra folk som jobbar här. Så ni är alltid välkomna när läget är lite bättre. Så är det ju. Vi finns ju även i Köping, vi finns i Arboga, vi finns i Sala och Kungsör. Så vi har håller på att sprida ut folkbildningen lite överallt i Västmanland. Så att, ni kommer inte undan. Så är det. Nej. Finns vi även på nätet, som har kommit undan vart man gör med sig. Exakt. Till och med liksom, snart är vi varje morgon på era mobiler, vet du. Lite lite, ja. Ja, vad säger du, Paolo? Ska vi fortsätta med en låt härifrån eller har du någon? Ja, vi hade ju 34. Precis. Ja. Och sen en kväll i juni. Jaha. Det är ju allsångens allsång. Ja, det är ju allsångens allsång, såklart. Ja, visst. Ja. Då tar vi, då 34 är också väldigt bra som allsång. Då tar vi de två på raken, så blir det riktigt allsångs feeling här nu då. Så det är 34, alltså min ålder då. 34 år, ja. Ja, men du fyller ju år idag. Ja, då får jag fylla 34. Jag får det faktiskt. Yes. Och vad hette han som sjöng den här låten, vet du det, Pelle? 34. Ja. Han hette, han kanske heter fortfarande förresten, jag vet inte om han lever fortfarande. Men han heter Pelle. Hurra? Ja, Per Myrberg. Ah, han är skådespelare sen. Ja, okay. På Dramaten bland annat. Var med i Saltön, eller vad heter den här tv-serien. Ja. Okej, okay. Pelle Myran kanske, Per Myrberg. Ja. Visst. Bra. Och låg den på Svensktoppen 1964 där. Och du kan. Ja, jag försöker spela lite folkbildning här. Ja, men det är bra. Det är bra, det gillar vi. Yes. Denna kok har varit våran ut i många herrans år. Denna kok har varit vår och det har nog satt sina spår. Denna kok, den har en tid och den har stått i vårt och torrt.
när nu är det slut på det. Fan en skatt 34 bort. Ja, nu är det slut på gamla tider. Ja, nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas. Nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu är slut på gamla tider. Nu är det fina himlen in. Denna kop var ganska rar och släppte solsken till oss in. Den var också generös med fukt och kyla, regn och vind. Den var snäll och lite gnällig och den ville alla väl. Och den var vår i alla väder fast den gisten ful och skev. Men nu är slut på gamla tider, ja nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket drivas, ja nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu är det slut på gamla tider, nu det fyra himlen in. Härligt! Här i kåken har vi härjat sen vi alla varit små. Här i kåken klodde morsan, vi sävar den gul och blå. Jag vår kåk har fått stå fall för smällar hårda så det dö. Som när Jocke gick genom vägen på Asborn och Blanco flög. Men nu är slut på gamla tider, ja nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket drivas, ja nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu är slut på gamla tider, nu går 34 i himlen in. Bra Johan! 34! Snyggt är det! Ja, gammal goding. Det var faktiskt Olle Adolfsson som skrev svenska texten. Jaha. Det är en utrikisk förlag som heter This Old House. Okej, det visste jag inte. Ja. Härligt. Ja, men den här går ju alltid hem. Ja, jag hoppas att ni kände glädjen när vi hade den. Det är kul att sjunga spelare. Ja. Du slängde på en stämma där också. Ja, jag gjorde ju det. Du får grymt. Hoppas att det inte blir stämd. Ja, det är riktigt. Ett fredagsskämt sådär, lite off. Ja. Så var det en låt till. Ska inte vara sträng. Nu ska vi inte vara sträng. Ja, men Johan kontra. Ja, men det är bra. Nu ska vi inte vara sträng. Nej. Ja, men det är bra. Men vi hade en låt till då. Men här. Skrattar du förlorar? Nej, vad hade en låt till då? En kväll ja, i jul. Ja, men just ja, det. Vi tänker ju bara på jul nu. Så att det är en kväll i jul. Jul. I. En kväll i jul. Jul igen. Ja, nu är jul igen. Nu blödrar vi. Ja, men som sagt. Johan håller på med bra, viktig verksamhet. Och det är helt underbart att ha dig här. Tack. Tycker det är fantastiskt. Och du gör ett jättebra jobb. Men det håller på med. Och det förstår vi att Johan är poppis eftersom det är så många som tittar och så det är jätteroligt. Som kommenterar. Helt fantastiskt. Jag blir ju rörd av det också. Ja, och blir tårar. Ja, fortsätt att göra det. Och vi finns ju här 13.30 måndag till fredag nästa vecka. Och framförallt på fredag. Johan is back. I'm back. I'm så här lätt ska ni inte komma undan. Nej. I'll be back. Ja, precis. Johan har nu prenumererar på fredagar. Ja. Så nu vet du, 13.30 nästa fredag blir det lika bra om inte bättre. Ja visst. Ja, men. Bättre och bättre om fyra. Titta. Ja, så. Men vi ska inte sluta än. Det var bara ett litet mellansnack sådär. Men nu kommer... Jag har glömt bort låten igen. Lasse Berghagen är som har gjort den. En kväll i juni. Ja. Ja, det var en kväll i juni. Då när sommaren är som bäst. Hon dansade för morfar som hon gillar allra bäst. Hennes morfar satt och nynna på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Och han tog av sig sin kavaj, sparkade av sig båda skorna och så spottade
så han ut som nuset sa min sköna får jag lov. Och var vacker han var stolt, rak i ryggen som en fura. Det var sommar, det var glädje. Och de dansade och sjöng med la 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 la. Och så mindes han och sa, ja du skulle sett din mormor, hon var lika grann som du. När hon dansade i gräset, likadan som du gör nu. Hennes hår var blekt av solen, hennes mun var smultraröd. Hon var ljuvlig som en lilja, hennes kärlek var som glöd. Så jag tog av med min kavaj, sparkade av med båda skorna. Och så spottade jag ut snuset, sa min sköna får jag lov. Hon var vacker, jag var stolt, rak i ryggen som en fura. Ja, det var sommar, det var glädje. Och vi dansade och sjöng med la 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 la. Åh, wow! Hej, kväll igen! Jag var tvungen att avsluta i dur. Ja, men det, så ska vi känna. Det ska vara glädje i dur. Ja, också sommarlåt, vet du. Oh ja. Ja, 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 ja. De där sena sommarkvällarna i juni, det är, som man säger, det är kanske den bästa tiden på året. Sommaren är som bäst. Ja, ja. Helt fantastiskt. Bra, bra jobbat. Riktigt bra. Ja, det var mycket bra, goda minnen till det. Du såg inlevelserna Johan hade där och rocka till där. Det var riktigt bra där. Nu är det dags. Nu ska gubben upp och dansa. Ja, visst. Ja, men det, så är det. Ja, vad säger Paolo bakom alla attiraljer? Ja, vi har fått Pontus skriver så här. Att han önskar vitt på rumpan här. Okej. Och ingen aning. Okay, ja. Vad heter den? Vitt på rumpan? Vi på rumpanaffären. Jaha, mm. Okej. Okay. Jag ska ta den. Jag bara funderar på hur jag ska lösa med dansen och så. Men det kanske ni ordnar själva. Jo, det är en låt som jag brukar sjunga här, jag och Pontus tillsammans. Jajamän. Jag brukar fråga vad han önskar sig för någonting den här gången eller idag. Och, så där. Och det slutar alltid med den. Jaha. Jag försöker komma med alla möjliga förslag, men nej. Okej. Okay. Nej, men det är en favorit. Ja, helt enkelt. Vi har ju våra favoriter. Ja, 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 det är bra. Önska på Pontus bara. Pontus brukar fråga varför jag har gjort andra låtar. Jag hade ju räckt med den. Ja, men det var ju faktiskt bra sagt. Ja, det kan nog bara Johan svara på. Ja, ja. Om ens det. Ja, men det var en bra fråga. Så är det ju. Jag vet. Ja. Det var gulligt. Då börjar vi med Vi på rumpan affären här. Och första versen, då går vi väl in och frågar om kan man möjligtvis köpa några handskar här. Men nej, tyvärr, för detta är en liten klappa händer affär. Vi gick in i en affär, sa god dag, vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa sig handskar här? Nej tyvärr. För detta är lite klappa händer affär, klappa händer affär, klappa händer affär. Detta är lite klappa händer affär, klapp i händer är det enda vi säljer här. Alltså, det är mycket konstiga affärer. Då går vi in och frågar om vi kan köpa sig några stövlar här då. Men nej tyvärr, för detta är en liten stamp i golvet affär. Vi gick in i en affär, sa god dag, vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa sig stövlar här? Nej tyvärr. För detta är lite stamp i golvet affär, stamp i golvet affär, stamp i golvet affär. Ja, detta är lite stamp i golvet affär, stamp i golvet är det enda vi säljer här. Mycket konstigt. Gå in och fråga om man ska köpa sig en
en näsduk här. Det kan vara bra så här när det är lite höstigt och kallt. Man kan börja... men nej, tyvärr, det är en liten... Håll för näsan av här. Vi gick in i en affär. Sa goddag, vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa en näsduk här? Nej, tyvärr. Nej, tyvärr. Fan. Håll för näsan affär. Detta är en liten håll för näsan affär. Det är mycket konstiga affärer. Då går vi in och frågar om vi ska köpa sig på kalsonger här. Nej, tyvärr. Detta är en liten vi på rumpan affär. Svårt, men det går nog. Vi gick in i en affär. Sa goddag, vad har ni här? Kan man möjligtvis köpa kalsonger här? Nej tyvärr. Fan. Vi på rumpan affär. Jag håller nog med. Det var nog bästa låten idag. Ja. Du inte har med låtar. Nej, visst. Nej, den har allt. Ja, direkt. Den har allt. Ja, den har verkligen. Alla känslor i en samma låt. Jajamensan. Jaha, vad säger vi? Vi har en önskning från Nekrosen som säger trevlig helg till oss alla. Åh, tack så mycket. Trevlig helg till er också. De vill gärna höra lilla söta Sara. Nej, det vill de inte. Ja, det går bra. Lilla söta Sara från Sahara. Det är ett band ifrån Kungsör som heter Chris Kens. Som har gjort den en gång i tiden. Jaha. Och jag kan inte den låten. Okej. Jag kan... Lilla söta Sara från Sahara. Na, na, na. Jag låter alla andra flickor vara eller någonting sådär. Ja, de hyr en kamel och ut i sanden och ska rida tandem. Jaha, oj! Jag förstår att det var... Ni brukar ju önska lite Chris Kens i den gruppen ibland. Och så jag förstår att det var lite grann för att retas med mig. Tusen tack för det. Jaha, ja. Det är intern skämt här. Ja, det är lite... Ja, men det är bra. Gubbe Noah, sa du det? Jaha. Då tror jag att jag vet återigen vem på Nekrosen som har önskat den här då, förstås. Okay. Det finns bara en. Det är nog så att Ove, min vän, där borta. Och gubben Noah var en hedersman. Ja, just det, jag glömde säga. Det är en liten special, han har gjort en egen text i den här, så att jag tar den. Så att ni vet, ni som vill sjunga med det här med att det inte är originaltexten. Men det mesta är original, så att ni kan säkert sjunga med i alla fall. Och gubben Noah var en hedersman. När han gick till parken, då fick han så bråttom. Gubben Noah var en hedersman. Och den är inte så lång just den där, så vi brukar ta den två gånger, så vi gör det igen. Gubben Noah var en hedersman. När han gick till parken, då fick han så bråttom. Gubben Noah var en hedersman. Right. Ja, han gick till parken. Ja, gjorde det. Och bråttom. Ja, bråttom hade han. Men vad härligt. Men, ja. Men har du gjort texten? Eller är det... Det är han. Ja. Det är Ove som har... Bra Ove, bra text. Härligt. Jajamän. Jo, men det har man rätt att göra. Tolka låtarna som man vill. Konstnärlig frihet. Jajamän. Ja, och det står ju för det här Svea också. Där. Ja, frihet och ansvar brukar man säga. Ja. Och så fritt och frivilligt. Precis. Jajamän. Ja, fick jag in det här. Jajamän. Snyggt. Och som sagt igen då, så att vi ska ju såklart jobba på att du får synas i rutan fler gånger tillsammans med grupperna. Det ska vi jobba på. Mm. Inte bara på fredagar utan... Man kunde få ihop. Ja,
mera sändningar och med Paulos hjälp där hitta på något bra koncept. På något sätt att jag också kan se er liksom. Ja, exakt. Mm. Det vore ju kanon. Men det kommer Paolo och du jobba med så det blir bra. Ja. Vi sätter oss i mellan dagarna och titta på det. Ja, precis. Julafton typ. Ja, ja, visst. Ja. Jag kommer hem till dig vid 15.00 ungefär. Ja, precis. Efter eller före Kalle. Eller? Precis på Kalle. Precis på Kalle. Då blir det så. Ja, ja. Folkbildning är viktigt. Till och med på julafton. Ja, då. Ja, ja, då. Men har vi något mer? Ska vi ta två låtar till, tänker jag. Ja, det kan vi göra. Ja. Jag har en här som jag vill avsluta med, som har lite grann med advent och just precis den här tiden. Men vi kan ta någon låt innan det, om vi har något mer önskemål. Jag har eller? Just nej, just nej. Men däremot så har jag Miranda som önskar att du gör ett hopp. Så du får ju ta en alltså, ja, men det... Ja. Då får det bli någon lite... Ja, det spelar tjej. Man kan hoppa på vilken låt som helst. Ja, bara säga till. Jag tar bort... Ja, men alltså, du ser, det går hem i rutan upp och hoppa. Hoppet är det sista som jag vet. Titta, nu fick du till det också. Det är inte kanon. Hopplöst det här. Nej, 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 nej. Nej. Hoppfyllt. Oh. Ja, det är hoppfyllt. Ja. Bra. Det är klart att vi ska ta... vet ni vad vi gör? I samma grupp så vet jag också, det är en tjej som brukar önska Magnus Ugglas, den här kung i baren. Den 25:e smäller. Det var ju 25:e i, vadå, i förrgår eller? Ja, var det 27:e då? Ja, ja, ja. Det är ju lönehelg, då passar väl den bra, tänker jag. Ja, men det är jättebra. Magnus Ugglas, kung i baren. Och sen lite hopp på slutet på den. Eller kung för en dag heter den väl. Ja. Men, ja. Och så tar jag ett hopp på slutet där. Ja! Blir det bra? Jag hoppas att ni tycker att det är hoppfullt. Jag tror att jag drar på den här så vi får okay. Klämma i lite. Ja, men det gör du. Ja. Det är rätt. Det är rätt. Mm. Oh, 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 oh. Om man saknar allt av värde varje månad den 24, men i samma stund som lönen går att nå, ska det genast ut och handlas, hela klädskåpet förvandlas, och sen har svurit aldrig mera äta nudlar ifrån Tokyo. Ska hela ens gäng ut på en sväng och sätta sprätt på varje peng. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är någon som man verkligen vet att den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är värd att leva fattigt ett tag om man får vara kung för en dag. Wow, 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 wow. Om man vaknar samma måndag med en obeskrivlig vånda och festat upp varenda liten slant, beträngt varenda räkning och därför hotas ut av räkning, för att ens ha råd till hyran tvingas sätta stereon i pant. Om huvudet är ömt, är läget fördömt, är det på löningsdagen glömt. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är någon som man verkligen vet att den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är värd att leva fattigt ett tag om man får vara kung för en dag. Hit med te och pepparshots, stark öl, nötter och chips. Fixar du det jäkligt fort så blir det bättre tips. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är någon som man verkligen vet att den 25:e smäller det. Då finns det ingen som tar en. Man är kung, kung, kung i baren. Ja, det är värd att leva fattigt ett tag och man får vara kung för en dag. Ja, man får vara kung för en dag. Och man får vara kung för en dag. Wow, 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 wow. Oj, den där borten. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Bananan. Åh, gäng, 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 gäng. Den är min varor. Hela det. Hej! Ja, yes, bra, Johan. Kung för en dag, kung i varen.
I de sammanhangen så måste jag också nämna min kära vän Ulrika i Köping som älskar den här låten också. Ja, verkligen hoppfullt, du lever på hoppet. Ja. Och det gör vi allihopa. Ja, men det var ju kanon. Jag lever på hoppet. Ja. Ljuvligt. Ja. Jaha du, Johan. Ska jag ta en sista? Ja, eller hur? Och ska vi runda av på något vis och vi får tacka för idag. Som vanligt så drar vi över tiden med våra sändningar. Vi säger alltid att vi ska köra 30 minuter. Och det går ju inte. För vi tycker det är så roligt att få göra det här. Och så viktigt. Och kom ihåg att vi är tillbaks på i nästa vecka 13.30. Johan är tillbaks fredag 13.30 nästa fredag om en vecka. Mm. Och att vi är här. Och som sagt, plats för samtal. Men jag tycker att det finns plats för mycket inom SV. Inte bara samtal, musik. All verksamhet är viktig. Otroligt bred verksamhet som vi har. Ja, det har vi. Och det står vi för i ur och skur. Mm. Och det här med det som händer just nu, det kommer vi rida ut. Det kommer, ja, det kommer vi göra. Vi tror stenhårt på 2021. Mm. Det här är bara en liten bro över, over troubled water som man kan säga. Så kommer vi landa 2021 och då tar vi nya tag. Och under tiden så kommer vi finnas här. Om inte nu det visar sig att det släpps tidigare. Då trycker vi på knappen igen. Ja, och det här som Johan och Paolo vill dra ihop nu med digitala sändningar. Med era grupper. Ja, precis. Det är tumme upp. Hela handen upp. Det är såklart att vi ska göra det. Ja, ja. Tack. Tack tomten. Ja, tack Paolo. Paolo är våran tomte. Ja, tomtar på loftet. Nej, det får man inte säga. Ja, det sa vi det. För sent. Ja, för sent. Men jag, Pelle Säper, Johan Ljungqvist, Paolo Roberto tänkte jag säga. Nej, men Paolo, våran digitala. Ja, Paolo Sambo. Och våran chef som tillåter det här, Jocke. Tackar för er och alla våra kollegor. Vi är 15 stycken på avdelningen Västmanland. Idag är det den Västmanland som vi säger. Tackar för oss. Jag önskar en trevlig helg. Och, en trevlig första advent på söndag också. Ja, just det. Ja. Så. Och, värm lite glögg och ta en pepparkaka till. Ja. Och bra jobbat Johan. Och det är så kul att ha dig som kollega. Du är fantastisk. Detsamma får jag säga då. Så, tumme upp, dela och kom ihåg att det här kan ni titta på om och om igen på Tuben, Instagram, LinkedIn och Facebook. Jag tror jag fick med allt åt alla. Hallå. Bra. Tack och hej. Sent i november och luften är klar. Bilarna glittrar av frost. Snön som beskyddande hand överallt. Men vem sveper täcket om oss? Husen är höga och världen är stor. Vad värmer stjärnorna då? Men är någon där uppe ser ner på vår jord? Syns våra ljus ändå? Säger välkommen hem, bara kom som du är. Välkommen främling och vän. När alla lamporna tänds, finns det rum för dig här. Välkommen hem igen. Vem möter blicken och vem tar sig tid? Vem orkar drömma om mer? Var gång du vågar se in i ett liv, är det dig själv du ser? Säg välkommen hem, bara kom som du är. Välkommen främling och vän. När alla lamporna tänds, finns det rum för dig här. Välkommen hem igen.
Så bara kom som du är, du är välkommen hem. Välkommen hem igen. Välkommen hem, hörni. Tusen tack för att ni har tittat och lyssnat och kommenterat och tummen upp och alltihopa. Missa inte följande livesändningar då på måndag igen. Trevlig helg och ha en fantastisk första advent. Kram. Hejdå.